Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Mänsklighetens domstol har sagt sitt. Spikarna har gjort sitt. Nu hänger Jesus på korset. Hans uppdrag går mot sitt slut. Vi står vid Jesu kors och hör honom säga sju ord, sju korta meningar som rymmer ett djup som hjälper oss att förstå hur viktigt korset är för oss och för vår tro. Vid det kors som innebar döden för Jesus så finns livet för oss. Det sjätte ordet av Jesu sju ord på korset lyder: det är fullbordat. Ja, när Jesus hade gått igenom allt det här lidandet på korset är allt fullbordat och avklarat. Jesus säger med sina sista krafter, och vi anar triumfen i hans röst: det är fullbordat. Allt som Jesus kom för att göra är nu avklarat. Hela skulden är nu betald. Jesus offrade sig själv för att vi skulle få leva. Jesus besegrar synden och döden och öppnar vägen till himlen och till gemenskap med Gud redan här och nu. Allt som vi inte har klarat av har nu Jesus fullbordat. Vi minns de underbara orden som sammanfattar orsaken till att Jesus kom till världen. Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son, för att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Ty Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle räddas genom honom. Vilken tröst det är. Allt är fullbordat. Det sjätte ordet på korset påminner oss om att Jesus segrade på korset. Thank you.
Låt oss be. Tack Jesus för att du gav ditt liv på korset. Tack för den räddning och befrielse du ger oss. En frälsning för evigt. Låt oss nu få leva tillsammans med dig i frälsningens verklighet, i uppståndelsen och ljuset. Amen.